Ja. Thank you.
Det var en bra match. Jag spelade en av mina bättre matcher. Så det var jättekul att spela. Det var en bra match mot Hanna. Han är en duktig spelare, så jag visste innan matchen att det skulle bli tufft. Så jag gick in med att ge allt, och det tyckte jag att jag gjorde. Nej, att det var en bra kamp. Julia spelade jättebra. Vi jobbade på vissa grejer och hon löste det jättefint. Så det var en god kamp. Tack. Ja, min modstander spillede rigtig godt i dag, så blev jeg bedre i andet sæt, hvor jeg tabte nogle tætte games, og så ja, spillede hun godt også. Ja. Ja, jeg skal spille dobbelt her om lidt, og vi skal mod anden seedet, så det bliver spændende. Ja.